Jag får äran här och stå med en av Bayern Fans Hockey och Hammarby Hockeys stora hjältar, enligt mig och många med er där ute genom åren. Robin Hjälkerud, tack vill jag först och främst säga för alla dina matcher och insatser du har gjort i Hammarby Hockey och i Bayern Fans Hockey. Ja, stort tack själv för allting med alla runt omkring och supportrar och allting det har varit. Om jag tänker tillbaka på min hockeykarriär så är det de här 3 åren som jag kommer minnas som starkast. Så det har verkligen varit grymt. Jag vet inte om du känner samma sak som jag gör. Att vi spelade tillsammans i Hammarby och mötte AIK flera gånger. Slog dem på Hovet, vilket är en häftig känsla. Men för mig var det större att åka in under Bajenkvällarna och känna det enorma trycket. Vad har du för reflektioner på det? Ja, nej, men jag håller med fullt ut. Den känslan som har varit de här 3 åren har varit helt enorma. Och det har varit slag i alla derbymatcher, det kan jag säga på en gång. Och både du och jag, Robin, du nu sista åren här har ju upplevt de här halvknackiga förhållanden vi har haft i Hammarby Hockey med utan omklädningsrum och det. Men du har ju även varit i Asplöven bland annat. Kan inte du berätta om hur du bodde första månaderna där i Asplöven? Ja, det var ju mycket lova där uppe. Skulle få det ena och det andra, men det fick jag inte på hela säsongen. Skulle fått lägenhet och allting då. Men jag bodde de första 2,5 månaderna bodde jag i en tvättstuga. Vägg i vägg med en tvättstuga. De hade någon litet rum där som de hade för övernattning bara. Och där skulle jag bo då i 2 veckor var tanken. Och, ja, jag var ju ny och köpte ju allting. Liksom. Ja, men det är lugnt, det är ingen fara. Liksom. Jag hade en säng och en spis typ. Det var lugnt. Men där var det 2,5 månader. Och sen så vidare därifrån så var det till uppe på vinden hos en finsk familj. Så det var det året uppe i Asplöven. Och där kan vi snacka om karaktär. Bo i en tvättstuga och köra ändå hela året ut. Det är för mig är en Bajenhjälte. Sen har jag ett annat minne med dig, Robin. Det är ju när du och jag spelar i Hammarby Hockey i Allsvenskan och möter Leksand på Hovet. Så var det ju en viss Roman Våpat. Och för er som inte vet vem Roman Våpat är, så är han ungefär 2 meter och 47 centimeter lång. Mot Robins då 1,50 lång. Vad var det Roman sa till dig och mig? Ja, jag kommer inte ihåg det, men du kommer nu ihåg bäst själv. Alltså. Han sa så här: är den där Robin Hjälkerud verkligen tillåten att gå ut på isen för sina föräldrar? Var det så? Ja, det så är det. Och det var ju ett rätt roligt minne så här efteråt. Ja, även fast vi förlorade med 3-10. Har du något annat sånt där minne från Hammarby eller Bayern Fans-tiden som du kan komma på? Om man går tillbaka till Hammarby då, så var det ju där var det ju i stort sett strul de 2 säsongerna som jag var där i Allsvenskan med ekonomi och allt möjligt runt omkring. Men det var ju samma sak där, vi var en tight grupp, det var förvånansvärt få spelare som lämnade, även fast det var ett i stort sett sjunkande skepp då. Så att den känslan även där var ju helt enorm. Sen när man efter det har man flackat runt bland olika klubbar och någonstans letat lite efter den känslan att tillhöra den här gruppen, starka gruppen. Men man har ju varit i klubbar där folk har varit bara för att få bra löner, de har fått bra förutsättningar och har inte uppfyllts, då har man dragit därifrån direkt. Liksom. Så att, och det har inte riktigt varit min melodi, utan jag vill ju vara i en klubb där man känner en trygghet och där man krigar för varandra och man ställer upp och, oavsett vad som händer. Den känslan har varit ju ännu starkare när det varit Bayern Fans, när jag kom tillbaka till Bayern Fans. Då var det ju verkligen, det gäller att tajta ihop och inget gnäll och ta det för vad det är. Så att det är ju massa minnen från Hammarby-tiden och Bayern Fans. Men om jag ska ta något så är det när vi gick upp förra året, måste ju vara den stora kvalserien var något utöver det vanliga, jag har aldrig varit med om något. Alltså toppa formen så, det var helt otroligt faktiskt. Så det var enorm känsla och man gick in i den här bubblan verkligen liksom som man spelade i NHL liksom och var på någon roadtrip liksom. Det var verkligen helt, det var galet. Jag och vi från Hammarby Hockey, jag vill speciellt tacka dig med ett handslag för att jag lyckades lura tillbaka det till Hammarby-familjen och Bayern Fans, vilket känns jäkligt roligt. Men jag hoppas också att vi får se Robin Hjälkerud på något sätt i föreningen.
någon roll framöver från och med nästa år. Vad tror du chanserna till det? Ja, det är tiden som styr. Det är väl lite därför som jag inte kan fortsätta nu heller. Men absolut, jag är öppen för allt. Sen får vi se vad som funkar, absolut. Och då kan vi väl säga så här, de som skyller på tiden inte finns, säger jag som Arnold Schwarzenegger brukar säga, sov snabbare så får du mer tid. Det låter vi avsluta. Tack Robin. Tack.